två. Kör! Därom är vägen, det är åttonde loppet. Bra start från springspåren. Där ser vi 6 Easter Dream, 7 Lioness Bocco, som tredje nummer 3 Cherry Hills. 6 Easter Dream, 7 Lioness Bocco på utsidan. Berg Niklasson kör om ledningen in i den första svängen. 6 Easter Dream, 7 Lioness Bocco galopperar på utsidan. Rygg på ledan då, nummer 3 Cherry Hills. Som första häst i andra spår, där ser vi Kim Eriksson med 4 Tindra Tull. Andra utmaningen för 9 A Perfect Honey. Strax passering i 500 meter med 6 Easter Dream i ledningen. Vi öppnar 500 meter på 1.15,8. Strax 1500 meter kvar till mål. Tredje invändigt 2 Benita vinner. Fjärde invändigt 9 Ovation. Som första häst i andra spår 4 Tindra Tull. Tredje utvändigt Untersteiner Johan. 5 Global Creation. Fjärde utvändigt för 8 Kit Crown. Som femte häst på innerspår nummer 10 Nicky Hall. Tillbaka efter sin markförlust i starten 7 Lioness Bocco som finns som femte häst i andra spår. Då Untersteiner på väg via tredje med nummer 5 Global Creation. 6 Easter Dream öppnade 500 meter på 1.15,8. Vi kommer upp till varvet på 1.17,8. Och nu har vi dem där framme igen. Kvällens två dubbelsegrare Berg och Untersteiner. Johan Untersteiner går ner i rygg på ledande. 6 Easter Dream. Med 950 meter kvar till mål har vi 6 Easter Dream och Robert Berg i ledningen. Johan Untersteiner i ryggen med 5 Global Creation som första häst i andra spår. Där ser vi nummer 4 Tindra Tull och Kim Eriksson. Andra utvändigt för 9 A Perfect Honey med Kevin Oskarsson, 8 Kit Crown och Bo Falsik finns som tredje häst i andra spår. 700 meter kvar till mål är det för ryssfödde 6 Easter Dream med 4 Tindra Tull på utsidan. Vi passerar strax 1500 meter. 1500 meter där på 1.17,4. 550 kvar till mål för 6 Easter Dreams via tredje rad nummer 11 Perfect Honey. Får med sig rygg nummer 8 Kitty Crown. I rygg på ledaren 5 Global Creation. Tredje invändigt för 3 Cherry Hills. Mellan hästar 2 Benita Winner. 350 meter kvar till mål för 6 Easter Dream som på utsidan har Perfect Honey. I tredje rå nummer 8 Kit Crown. I rygg på ledaren nummer 5 Global Creation. Där bakom nummer 10 Nicky Hall som finns som är sjätte. Men det är 6 Easter Dream som leder. Global Creation provar via stretchen. Perfect Honey i andra spår. Global Creation via stretchen. 100 meter kvar till mål. Nu hårdare till gott våld. 6 Easter Dream. 5 Global Creation. 50 meter kvar. Sida vid sida. 6 eller 5. 5 eller 6. Det är hårt till mål. Då har vi resultatet klart i lopp 8. Här segrade nummer 6 Easter Dream, Robert Berg. Tvåa blev nummer 5 Global Creation, Johan Untersteiner.
Och tre blev nummer 11, Perfect Honey, Kevin Oskarsson. Du har rätt mycket ryska hästägare. Nej, det är två. Men jag fick ett gäng till att börja med som fick välja på. Då, och valde väl en bara då, Down Under. Och sen kom någon kollega då, som också ville lämna in hästar. Så att, då kom de med två. Så att, vi har tre nu. Kan du ryska? Nej, inte ett ord. Så att, vi sköter det jättebra tycker jag på någon mail på engelska. Vad är det här för något? Ja, men hon är väldigt rejäl och fin och ja, hon har tagit till sig träningen riktigt bra. Hon behövde ha lite vila när hon kom, men sen varje vecka har bara rullat på jättebra med träningen. Så att, hon har gjort fina steg. Och svensk voltstart, det var ju inga problem. Nej, det var inte det. Det är svårt att säga för det, men hon har ju varit klok så att, det tog hon till sig i volten också. Det här är en häst efter bar hopping. Det är mycket aktioner. Vi har aktion på Åby här i början på oktober också. Vilken är din favorithingst om du öppnar en aktionskatalog? Då söker jag nog Gogo Gaga, Redl Express. Ja, kan kika lite på Love Youarna, men jag kan gärna vänta lite. Ja, och så Ready Cash då. Ja, det är väl de tre jag snurrar runt på och hoppas på. Men sen ska ju armen räcka också till att ropa in dem. Du vill se EM för femåringar här, 9 oktober. Hail Mary, frågetecken. Ja, det är ett frågetecken. Jag skulle vilja vara med, men... Han trampar sig där i samband med sista loppet och jag har fått gått vänta på det på han och han är ute och skrittar bara så att det ser väldigt bra ut nu, men vi får se. Det alla dagar är viktiga nu för får vi se. Det hade ju varit perfekt med ett lopp och få träna på lite. Hur är det med Power? Det ser jättebra ut. Han har tränat på nu i 6 veckor sedan han kom tillbaka och ja, det ser bra ut, men han behöver ha en jag skulle tro 6 veckor till innan på startbanan. Grattis till detta. Tack för det. Robert Berg vinner med Easter Dream.